Bättre passning i det läget. Här kommer ju Elfsborg istället. Arbetsen Eli kan avgöra definitivt för Elfsborg. Rinner igenom och stänker in 3-1 för hemmalaget. Han är så kvick, Arbetsen Eli. Och Haglund kan inkassera en seger efter 4 matcher utan 3 poängare. Så blir det seger igen för Elfsborg. Arbetsen Eli. Han får till slut utdelning.